Ni är hur som helst hjärtligt välkomna till årets upplaga av Pride. Bonsoir et bienvenue, madame et monsieur. Nous sommes très bêtes et gentils. Ja, vi är alltså kvällens värdar och kommer att guida er här ikväll genom detta fantastiska, fenomenala, otroliga och magnifika evenemang. And we are indeed very delighted to see and smell that you've all showered and generously sprinkled yourself with nice perfumes, ready for tonight's activities. De kan svenska. Ja, men det vet jag väl, men det är så här man gör. Jag tittar på TV. Vi är i alla fall väldigt måna om er säkerhet ikväll och har därför lite information att delge innan vi kör igång här uppe på scenen. Det finns 5 stycken nödutgångar här i Pride Park. 2 stycken är belägna i den övre delen av området. Vi har 1 i mitten och 2 stycken på baksidan. När det kommer till de nödiga utgångarna, det vill säga toaletterna, så har vi de belägna här till höger och där uppe till vänster. Rökruta, ja, den får ni hitta själva för det finns överallt. Det är bara röka. Och krökruta, ja, de finns i de här tälten. Och pökruta, ja, den får ni också välja lite vart ni vill ha den, men vi har den inte i bajamajorna. Men nu, det vi alla har väntat på. Det är dags att ta upp vinnaren av kvällens stora tävling. Vi har äran att nu få utse vinnaren i kvällens ride! Och första priset går till ingen mindre än Mr. Det är fantastiskt! Ja, men det förstår jag. Du, vad ska du göra med ditt pris? Jag vet inte. Någon ska ha den? Ja! Ja! Det är ju ingen blombukett i rekvill, inte på alls runt på Skansen. Det är nu så här att det är dags för kvällens första artister. Ja, eller saken är den att kvällens riktiga program startar ju inte förrän klockan 22. Det är då ni får se de stora och bra artisterna. Men ja, eftersom vår första artist har tjatat så fruktansvärt mycket efter lite rampljus och har gråtit ut hos arrangörerna, så ska han ändå få uppträda med sin halva hit och sin uppföljarsingel som ingen har hört, ingen bryr sig om och som aldrig slog. Och det vacklande monumentet vid hans sida har gjort sig känd genom att ständigt tala ut i skvallerpressen efter att ha blivit dumpad av sin toyboy. De har i alla fall lovat att köra samtliga sina hits, vilket kommer ta cirka 2 minuter. Detta också iförda original Melodifestival outfits. Jag vill alltså säga att det är plats på scen för Jonathan. Så jag säger Pride, are you ready for it? Yeah! Are you ready for it? Laying out the cards, I start to feel the pressure. You got a king of hearts, it's now or never. You're either in or out, don't show any doubt. 'Cause I see you through.
Hoppas jag att ni verkligen är redo. För att ni kommer nu att få skåda någonting som jag och Sandra aldrig har gjort. Det är ingenting som ni någonsin kommer att ha sett. Vi försöks hjälpas åt i ett nytt projekt. Ja! Och jag kan då stolt berätta att det är världspremiär för det här projektet här ikväll på Pride. För er! Vet ni vad? Jag tycker att det var värt en mycket större applåd än vad det där var. Men jag kan ställa till att det där var mer som vi vill ha här. Vi har snart kommit i våra scenkläder. De är mycket tajta. Jag drar igen. Det här är bonus. Så här går allt till bakom i vanliga fall. Ja, och det är jag som heter Bend Over. Jag drar in magen. Den ska sitta som en korvmaskin. Det skulle Kiki ha gillat. Okej. Okej, okay. Är ni redo? Är ni redo? Ja! Vi börjar med en stor applåd till! Det kommer en video. Prins Fasten is back. Princess Sheila fell through the ice and sank to the bottom. Using their last breath, they declared their eternal love for each other when a silver toad appeared. The toad granted them a new chance on life if they promised to refrain from each other and fight the evil empress ever. To their help, they were given mighty superpowers. Noob was born. Prince Frost is a magnificent, intelligent, well-armed hunk. He possesses great powers such as power advantage, artificial judgment, super sensitive sense of smell, charismatic aura, mega accurate hunting skills, impeccable health. He can read written thoughts and he wrote his autobiography himself. Princess Spira is more beautiful than both day and night.
She is a symbol for love, friendship and innocence. She also possesses magical superpowers, such as the ability to get people to open up, and not only spiritually. The transformation from innocent majesties to superheroes takes place behind one of Mother Nature's magic, ancient, enchanted trees, or just by anywhere. In their quest to save the world from evil and spread love, they travel far and wide. They protect the innocent and they help anyone in danger. Minions like giant anabolic love-eating giants. Noob is here to protect us.